Och vi är igång med båda lagen i sina sedvanliga matchdräkter. Omedelbart en boll för Wickheim. Och så Asoro då med snabbheten. Och Falenius, Magnus Eriksson i en intressant yta. Letar han skott, han kommer runt och avslutar med högern. Och då kan det gå undan. Ja, det kommer det göra. Benny Traoré, det där är riktigt fint. Titta ute till vänster. Larsen får bollen bakom sig. Måste stanna upp en aning. Larsen trycker till. Ja, det där är bra spelat. Finns det yta. Och här inspelet. Vajo får inte tag i bollen. För den där får Gustafsson vända upp. Benny Traoré. Benny Traoré. Räddningen Tommy Vajo. Romeo Amane. Larsen, det här gillar han. Larsen! Ja, det bortre krysset är ofta ledigt. Larsolden Larsen kvitterat på Bravida. Som in i mitten. Lövgren. Och här, Magnus Eriksson. Abrahamsson med en riktigt fin parad. Djurgårdsspelarna upptäckte faran. Larsen! Ja, han har ett bra skott den här gången. Bra hörna! Even Obland, 2-1 tecken! Och som ni alla ser där, ingen tar Hovland i det här läget. De löper in i ett positionsförsvar, Häcken, där Hovland är väldigt, väldigt stark. Jag tror det är Lövgren som släpper till slut och försöker gå ut i den duellen, men... Här är Hovland igen. Och här är mål igen. Även Hovland. En kopia utav 2-1-målet. Bra inspel av Rygård och sen nere, som du är inne på. Återigen Hovland som är hetast i den här situationen. Han söker upp ytan samtidigt som Danielsson och Vajo kommer fel i den. Jag tror att det är Vajo som boxar den gårdagens GP. Och levererar den där för Larsen! Och det bara forsar fram. Och det är den andra tvåmålsskytten i matchen. Lars Olden Larsen. Ingen första läge från Samuel Gustafsson. Men den här passningen, den är ganska hårt slagen på Larsen. Men Gustafsson vet att han kan hantera det. Första touchen helt perfekt in framför. Och sen är det inget att göra för Tommy Vajo. Att Larsen får avsluta från den här vinkeln. Vilken form. Han bara passar bollen enkelt i mål.